Ett av få, foto Francisco Seco, TT, NTB, Scantix fotboll 29 mars 2018 klockan 11.15. Lionel Messi satt på läktaren när Argentina fick stryk av Spanien. Nu pikas han av före landslagsmålvakten Hugo Gatti. Ronaldo hade spelat, säger 73-åringen i spansk TV. Argentina hade en tung kväll i tisdags. Laget som kliver in i fotbolls-VM mot Island den 16 juni var chanslöst i träningsmatchen borta mot Spanien och föll med 1-6 inför ögonen på Lionel Messi 30. Superstjärnan, som har en känning i baksida lår, såg inte alltför road ut på läktaren och lämnade sin plats med kvarten kvar av matchen. Stackars gamle Leo, vem kan klandra honom? Argentina var lika rörigt och bräckligt bakåt som Spanien var noggrant och följsam. För stackars gamle Leo har drömmen om ett VM-guld nog aldrig känts längre bort, skrev ESPN, men det var inte alla som tyckte synd om argentinaren. Landsmannen och före landslagsmålvakten Hugo Gatti, 73, som blev utsedd till Argentinas bästa spelare 1982, menar att Messi skulle ha ställt upp för sitt land. Messi borde ha spelat, folk ville se honom, Cristiano Ronaldo hade gjort det, säger Gatti i spanska tv-programmet El Chiringuito Dom Yugones. Messi sköt Argentina till VM i Ryssland på egen hand i oktober och hyllades stort världen över, inte minst av förbundskaptenen Jorge Sampaoli. Tror inte på sånt, Messi var inte skyldig Argentina ett VM, fotbollen var skyldig honom ett. Jag är väldigt glad över att få jobba nära världens bästa spelare genom tiderna, sa Sampaoli. Samtidigt tonar Hugo Gatti ner förväntningarna. 73-åringen, som fanns med i VM-truppen 1966, kommer med en uppmaning till Sampaoli om att inte kretsa allt kring Messi. Jag tror inte han är den som gör laget. Jag tror inte på sånt, säger Gatti. Argentina tog VM-silver 2014, fotbollsbibeln, allt om säsongen 2018 i butik nu, 00 2829 mars 2018 klockan 11.15.